försöker få tag på Peter och se om försvaret har kontaktat honom. Men jag har evakueringsplanen hemma. Så ring mig så fort du hör det här. Thank you.
Evakueringen är slutförd. Återvänd till bas. Kom. Löjtnant. Vi låser ner vässlan om 10. Rapportera status. Kom. Anderhage. Jävlar.
Mikael, det här är Fänrik Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar, omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se 4, 5 maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla Saltoms tunga mycket längre. Bekräfta, kom. Stor, redo!
Ryssland, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat postering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisten Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sixbarn registrerade signalen. Fiende! Såg ett fred! Nedkämpade fortkänd skytte. Löjtnant till Emma, det här är Vesslan igen. Jag behöver använda telefoni då vår radiokommunikation ligger nere. Det verkar som att radiomasten nära Grantorp används för att störa vår kommunikation. Sannolikt sabotage från fientliga operatörer i förberedelse för huvudanfall. Telefonnätet kan stå på tur så vi behöver veta vad status är för radiomasten på Saltonsbasen. Kan ni bekräfta att det är radiomasten?